Jönköping Södra vinner med 2-1 mot Hammarby. Mattias Hittius avgör i slutminuterna. Hur var det att få avgöra en sån här match? Jo, oh, det var riktigt skönt att få sätta ut den på slutet. Och en riktigt viktig seger också för vårt självförtroende. Ditt mål kommer efter en hörna. Berätta själv om målet. Ja, vi har en hörna som så går Cederqvist upp i duell och vinner den. Målvakten står upp bollen upp i luften och så dimper den ner precis framför mig och bara hoppar upp och nickar in den på ett mål. Det var ditt första seriemål i Södra. Hur mycket kan det betyda för egen del? Ja, självklart så får man självförtroende av en sån här och speciellt mot Hammarby också. Sen kommer det givetvis bli mycket media som nu också, så man får tänka sig lite för och inte flyga iväg allt för mycket. Efter segern mot Åtvidaberg tog ni nu andra raka vinsten. Vad betyder det för er som lag? Jo, absolut får vi mer självförtroende också och vi bytte lite spelsystem innan Åtvid-matchen. Och vi ser att det har varit väldigt positivt, så det är riktigt positivt just nu. Kändes som ni gjorde säsongens bästa hemmamatcher och såg du själv upplever också? Ja, vi har spelat bra tidigare matcher också, men i och med att vi vinner mot ett sånt där starkt lag så får man ändå se det så. Det var 4500 åskådare i publiken idag, ungefär dubbelt så mycket som det brukar vara. Vad betyder det på planen? Jo, det blir en helt annan atmosfär när jag är på planen och en helt annan stämning. Man har ju publiken mer än man brukar göra också, så det är riktigt roligt. Ni möter ni Öster i ett Smålandsderby redan på fredag. Hur går tankarna inför den matchen? Ja, jag har inte börjat tänka på det så mycket än, men så blir det roligt. Hoppas det kommer mycket folk där också och hoppas jag får spela med. Okay.